Innan kursen startar är det en del du kan göra för att kontrollera så att det verkligen funkar så som du har tänkt dig. Den här listan kan verka lång, men det går relativt snabbt att gå igenom den. Det första du kan göra, om du har utgått från modulen när du byggde kursen, så börja med att titta igenom dina moduler. Och det du framförallt tittar efter här är att du har en grön bock på allting. Allting ska vara publicerat, för annars kommer det inte att funka med eventuella tidsinställningar senare. Så se till så att du har grön bock. Och du kan ju också kontrollera dina moduler så att allting ser logiskt ut i ordningsföljd. Och skulle det vara något som inte ser bra ut, här vill jag till exempel att inlämningen av grupparbete ska komma sist, så är det bara att föra muspekaren över de 8 små prickarna och dra materialet till rätt plats. Nästa mycket viktiga sak är att kontrollera kursen med studentögon. Och det gör du genom att gå till kursens hemsida. Och sen så klickar du på knappen Studentvy som du hittar här i kanten. Och det du vill se nu det är att du fortfarande ser allting som borde synas i kursen. Oavsett tidsinställningar så ska allt material synas. Men är det ett material som är begränsat i tid så kommer det inte att gå att öppna det. Det kan också vara en väldigt bra idé att titta igenom inlämningsuppgifter och kontrollera så att det finns en knapp för att lämna in uppgiften. För om den knappen saknas så är det någonting du behöver ändra i inställningarna för uppgiften. En sista sak att kontrollera när du befinner dig i studentvyn, det är om länken till kursplanen är korrekt. Och den hittar du när du är i studentvy genom att klicka på HKR-verktyg. Nu är detta en testkurs så att den här länken är inte korrekt, det vet jag redan. När du har kontrollerat allt detta så kan du lämna studentvyn. Nästa sak som kan vara bra att göra är att kontrollera alla datum. Och ett enkelt sätt att börja det är att gå till kalendern. Då ser du till att du har tänt färgen för just den kurs du vill kontrollera. Övriga kurser kan du ha släckta så behöver du inte störas av dem. Och då har du en ganska översiktlig vy där du ser hur inlämningsuppgifter och andra obligatoriska moment i kursen ligger. Och om du nu upptäcker någonting som ser konstigt ut här, till exempel att den här presentationen som ska ske först i kursen har råkat hamna en vecka in, så är det faktiskt bara att klicka och dra den till rätt plats i kalendern. Men det finns en liten lurighet och det är ifall du även har låsta inlämningsuppgifter, det vill säga uppgifter som inte ska vara möjliga att lämna in efter deadline. De behöver kontrolleras inne i kursen. Och då går du till kursen. Och det här ser du enklast på menyn Uppgifter. Och i den här listan kan du se både färdigdatumen, alltså den förväntade inlämningsdatumet, och eventuella låsningar. Och det är de du behöver vara uppmärksam på. Så här har jag till exempel en uppgift som ska vara färdig den 14 september och den kommer att låsas den 14 september. Det funkar ju bra. Här har jag en uppgift som ska vara färdig den 26 september och den kommer att vara dold fram till och med den 22 september. Den är inte tillgänglig innan dess och det stämmer ju också väldigt bra. En liten finess om du har mycket länkar i kursen är att det finns faktiskt en knapp som hjälper dig att kontrollera alla länkarna i kursen. Om du går till inställningar och sen ut här i kanten där det står validera länkar i innehållet och sen klicka på starta länkvalidering. Så tar det här en liten stund, men det som händer nu är att Canvas kontrollerar alla länkar i kursen och ger dig en signal om länkar som du kan behöva titta över. Och nu är den färdig och här kan jag se att jag har 3 stycken länkar som jag skulle kunna behöva se över. Och jag får veta var någonstans i kursen de länkarna finns så att jag kan gå dit och titta efter. Du kan också behöva kontrollera så att alla lärare som ska ha tillgång till kursen har tillgång till den. Det ser du enklast i personer. Och här var det väldigt tomt, det var bara jag. Och om du nu behöver lägga till en lärare så klickar du på HKR-verktyg. Och så kan du söka på namn eller signatur för den lärare som ska läggas till. Och lägga till den läraren och klicka på bekräfta. Och nu är vi faktiskt klara med den här kontrollen. En sista grej som jag föreslår att du gör det är att lägga ett välkomstanslag på kursens hemsida. Och det gör du i så fall genom att klicka på nytt meddelande. Du skriver en rubrik och ett meddelande och så klickar du på spara. Och det som kommer att hända det är att det här meddelandet eller kursanslaget
kommer att synas högst upp på kursens första sida. Och om det är en lång text så får man klicka på den för att läsa hela texten. Lycka till med din kurs!